RUT 230 är en kompakt 3G-router för dig som söker de mest grundläggande funktionerna hos en 3G-router. Häng med, ska jag berätta mer. RUT 230 det är routern du väljer när du söker en 3G-router med de mest grundläggande funktionerna. RUT 230 den är liten, den har en SIM-kortsplats, den har två stycken nätverksportar och den har både Wi-Fi och 3G-uppkoppling. Routern är inrymd i ett väldigt kompakt metallchassi med möjlighet då att montera routern på en DIN-skena med hjälp av ett DIN-fäste som medföljer i kartongen. Och i kartongen så hittar du också nätaggregat, Ethernet-kabel och antenner till routern. Och antennerna det är enkla sprötantenner som skruvas direkt på routern. Om du behöver bättre täckning då kan du komplettera med yttre antenner för att till exempel montera antennen utanpå ett apparatskåp eller ute på fasaden. Det här är en grundläggande router som passar i till exempel industriella tillämpningar. Routern den spänningsmatas via en Molex-kontakt som också är självlåsande vilket gör att sladden inte enkelt kan hoppa ut. Och i den här kontakten finns det också en ingång och en utgång om du till exempel vill övervaka en funktion eller styra någon form av funktion lokalt via SMS till exempel. Den här routern har grundläggande funktioner för att hålla uppkopplingen igång och den startar om den tappar kontakten med omvärlden. Och du kan också sätta in fasta omstartstider vilket är bra om du vill hålla kontakten med omvärlden över en längre tid. Routern har grundläggande Wi-Fi-funktion. Det är ett 2,4 GHz Wi-Fi-nätverk som fungerar bland annat för lokal konfiguration. Men ska du surfa, ja, då väljer du någonting annat än den här routern. Routern har också grundläggande säkerhetsfunktioner som OpenVPN, L2TP, IPsec och GRE-tunnel till exempel. Det kan också övervakas och fjärrkonfigureras med hjälp av tillverkarens så kallade RMS-program, ett webbaserat verktyg för att kunna hålla koll på routrar ute i fält. När det gäller att konfigurera routern så finns det ett par alternativ. Ett är att ansluta en dator direkt till Ethernet-porten och konfigurera den via en webbläsare. Men det finns också en router-app som passar till de flesta typer av devices där man med hjälp av det lokala Wi-Fi-nätverket kan koppla upp sig mot routern och göra de grundläggande inställningarna direkt i enheten. Teltonika RUT 230 det är en grundläggande 3G-router för till exempel M2M-applikationer där man inte behöver skicka större datamängder och där man är i behov av ett kompakt och smidigt metallchassi. Den här ryms i snart sett varje applikation. För mer information om Teltonika RUT 230 besök vår hemsida www.induo.com. Om du har några frågor så slå oss gärna en signal på 08 659 4300 så berättar vi mer om routern. Tack och hej!